Det är från taxfreen. Jag köpte den jag åkte till Kroatien, till Malta kanske. I somras. Malta var jag på gång. Shit, hon är inte färdigblandad. På taxfree, alltså i flygplanet. Det kanske är mycket. Next time you fly, you will have your own. Jaha, okej. Ja, men det kanske räcker. Vad hade jag? Var det enda? Var det där 2 liter som lämnade? Det är ju som en min låda. Vad är den på? Ja, det är det. Dry light ice. Dokumentera. Ja, du. Är ja, visst. Uni. Lugn. Jag gillar att prata. Han är social. Kan man inte gissa det? Det är som finns någon brödkorg i landet.